Något av det roligaste med det här jobbet är att varje dag så är det olika kollegor. Visst känner vi varandra på baserna, på flygplatserna, de som jobbar från samma flygplats. Men det är väldigt kul ändå att det är så olika sammansättningar varje gång när vi gör samma saker. Jag heter Katarina och jag är cabin crew, det vill säga flygvärdinna. Det handlar om att passagerarna ska ha det bra, men vi tänker också på säkerheten hela tiden. Och när vi tänker på våra passagerare ser vi till att de sitter bra, att vi kommer ut och serverar dem i god tid. Och ser till att kaffet är varmt, att bullarna är varma och vi är väldigt stolta över vår mat som är väldigt god. Kom på jobb här om morgonen. Vi säger god morgon till dem och så startar vi. Och när vi så stiger här ute i Skandinavien, kommer upp igenom skyarna och så ser solen. Det är fantastiskt att se solen varje gång man är på arbete. Inte? Det älskar jag varje gång. Mitt namn är Nikolaj Rasmussen. Jag har flygit som pilot i 12 år. Det är en dröm. Det har alltid varit en dröm att flyga. Och få lov till det och så i ett gott sällskap som vi har. Jag heter Niels Peter. Jag arbetar i Thomas Cook som styrman, pilot och flyger både longhaul och shorthaul på vores fine Airbus-fly. Da jeg var en ung mand, så var jeg jo som så mange andre i den situation, at man skulle finde ud af, hvad skal jeg være. Tilfældigvis opstod der en chance for at komme ind for flybranchen og har efterhånden sådan set også fundet ud af, at det er et rigtig, rigtig godt sted at arbejde, og det er rigtig cool at jobbe på fly. Ja, vi har det rigtig sjovt, ja. Vi forsøger at skabe og beholde et godt klima, sådan så at alle er tilfredse og glade for at komme på arbejde. Vi har det väldigt kul ihop. Och när du har det kul ihop som besättning så är det mycket lättare att gå ut i kabinen och ha det kul också. Ja, men de fineste komplimanger det är ju när folk i verkligheten går för vårt fly och man kan se att de har varit tillfreds över den goda service de har fått och det är det största komplimanget man kan få. Absolut roligaste på mitt jobb, det är att komma ut bland så mycket människor. Och det gäller ju både passagerare och mina kollegor. Och att aldrig veta vad dagen bjuder på, för alla dagar är olika.